Hej allesammans. Välkomna till det här digitala frukostseminariet om hur man stärker demokratin i en digital tid. Jag heter Robin Wetter. Det här är tredje och sista gången faktiskt som jag får stå och prata om det här den här våren. Och vi har ett lite annorlunda upplägg den här gången. Vi har faktiskt en extra panelist, så att jag ska inte slösa så mycket tid här i början. Istället så kommer jag direkt att bjuda upp Åsa Wikfors, som är professor i teoretisk filosofi på Stockholms universitet, som kommer få presentera för oss. Så välkommen upp. Tack så mycket. Väldigt spännande att vara här idag och prata om de här sakerna. Sanningen på torget heter min föreläsning. Och det är ju så här att vi befinner oss i en väldigt, vi lever en väldigt märklig tid. Å ena sidan så står det klart för alla och en var, alla som vill veta, att demokratin är en oerhört framgångsrik, ett framgångsrikt styrelseskick. Att det gör människor lyckligare, får bättre hälsa, lever längre och naturligtvis de grundläggande fri- och rättigheterna som gör att vi kan leva fulla liv. Samtidigt så befinner sig demokratin på tillbakagång globalt. Och det här är en process som har pågått dryga 10 år nu. Och det handlar inte bara om nya demokratier som stegvis nedmonteras, utan det handlar också om gamla, väletablerade demokratier som till exempel i USA, där det är ordentligt skakigt. Och parallellt med den här utvecklingen, den demokratiska tillbakagången, så ser vi förstås också den här nya informationslandskapet växa fram. Det är precis de 10-15 år när demokratin har försvagats. Och det talas om att vi lever i postsanningens tid. Och det är ju inte världens mest självklara begrepp vad det där betyder egentligen då. Men en sak det betyder är att vi, som jag sa, har kommit in i ett nytt medielandskap där vi går från ett begränsat antal hyfsat pålitliga källor, särskilt vad det gäller information om vår samtid och samhället, till ett i princip obegränsat antal källor. Och det finns demokratiska fördelar med det här, och en av dem är att många fler människor kan göra sig hörda och delta i det offentliga samtalet. Men det finns också stora risker och nackdelar med det här, och jag kommer att prata om dem lite grann idag. Och mitt i det här står en debatt om yttrandefriheten. Och det är kanske inte så konstigt att när man får en ny informationsteknik så blir det också en debatt om yttrandefriheten. Och man kan säga att det är två typer av frågor som står i centrum för den här debatten. Å ena sidan, hur ska man skydda människor från hat och hot och motverka självcensur i demokratin? För vi vet att mycket av den kommunikation som sker på sociala medier och annat är väldigt känsloladdad och ofta direkt hatisk, och många människor utsätts för hot. Jag ska återkomma till det. Det andra problemet som den här nya digitala verkligheten har ställt oss inför är den väldigt stora spridningen av desinformation. Och hur ska vi hantera den? Och det är då inte så konstigt att frågor om yttrandefrihet dyker upp där, för att det är ju naturligtvis den stora friheten vi har att yttra oss som gör att det blir så här. Och samtidigt så är naturligtvis yttrandefriheten helt grundläggande för demokratin. Och det här kan man säga, demokratin står nu inför en utmaning som är välkänd vad det gäller demokratier. Nämligen, hur ska demokratin skydda sig när yttrandefriheten används för att skada demokratin och därför förlängningen skada yttrandefriheten? Och det här är ju liksom ett exempel på en gammal paradox. Efter andra världskriget var den stora frågan människors mötesfrihet. Hur ska demokratin skydda sig mot demokratins fiender, nazistiska grupper till exempel, utan att underminera människors rätt att samlas i grupp och driva politisk agenda? Det där är det dilemma vi står inför nu. Så jag tänkte prata lite runt det där. Vad är problemen här? Varför är yttrandefrihet viktigt? Och hur kan vi tänka framåt runt det här? Och då tänkte jag börja från början, eftersom jag är filosof, och ställa den där lite grundläggande frågan. Varför är yttrandefrihet så viktigt då? Och ser man då till filosofiska debatten, också den statsvetenskapliga politisk-filosofiska debatten, så kan man urskilja två typer av argument. Det ena är att yttrandefrihet är någon slags grundläggande mänsklig rättighet. Det är en rättighet vi har att säga vad vi vill.
Det andra är att det andra typen av argument som man ser är att yttrandefriheten är en förutsättning för andra saker vi värderar. Och då framförallt ett argument som jag ska prata rätt mycket om idag är den här idén att yttrandefriheten krävs för att sanningen ska komma fram. Lägger vi locket på så kommer vi inte att få veta hur det är. Och det andra argumentet som är kopplat till det här med att sanningen kommer fram på torget om alla får prata, det är att demokratin fungerar inte utan en långtgående yttrandefrihet. Och det här första argumentet, eller båda de här argumenten egentligen, kan man hitta hos en berömd filosof, John Stuart Mill, i hans välkända bok om friheten som kom 1859. Han argumenterar därför en uppsättning grundläggande friheter som centrala för den liberala demokratiska samhället. Och en av de friheterna är just yttrandefriheten. Han menar att ingen åsikt, hur farlig den än är, får lov att förtryckas. Allt ska ut på det offentliga torget för granskning och debatt. Och det här, den här tanken är för Mill just kopplad till att om vi inte låter allting debatteras så kommer vi inte att få fram sanningen. Det kommer också leda till att dogmatismen biter sig fast. Att vi inte upptäcker att det finns alternativa möjligheter, alternativa saker som är sanna. Och innan vi går in på det här lite mer så är det viktigt att förstå lite grann vilken typ av yttrandefrihet Mill pratar om här. Han säger att ingen åsikt får förtryckas. Det betyder att Mill är för en total yttrandefrihet. Vad betyder det? Jo, det betyder att det finns inget enskilt påstående som aldrig får yttras. Och det kan man väl konstatera att inte alla länder har total yttrandefrihet. Det finns, till exempel i Tyskland, så finns det vissa saker man inte får gå ut och propagera för. Till exempel förintelseförnekelse. Det har ju sina historiska skäl, naturligtvis. I Sverige nu diskuterar vi också om det ska vara så att det ska finnas vissa saker som man inte får gå ut och propagera för. Men många länder har total yttrandefrihet i den här bemärkelsen att det går inte att hitta ett enskilt påstående som aldrig får yttras. Låt mig betona också, och jag ska komma tillbaka till det här, att yttrandefriheten handlar här om frihet från statliga ingrepp. Alltså statliga förbud mot att vissa saker kan sägas. Men, och det är det som gör det här lite klurigt och viktigt att hålla i minnet, är att Mill menar inte därmed att yttrandefriheten är obegränsad. En obegränsad yttrandefrihet skulle vara sådan att det finns inga omständigheter under vilka yttrandefriheten kan begränsas. Man får alltid säga precis vad som helst i alla kontexter. Och det menar inte Mill i fallet. Utan det finns vissa sammanhang där vissa saker faktiskt inte får sägas. Därför att det leder till för stor skada. Mills exempel är en folkmassa, en uppretad folkmassa som står utanför en affär och är arga på den här affärsinnehavaren. I en sån kontext kan det vara väldigt farligt att sprida lögner om att den här affärsinnehavaren har ockerpriser och suger ut befolkningen och sådär, menar Mill. För då kan det leda till upplopp och våld. Det betyder inte att det alltid är förbjudet att säga att den här affärsinnehavaren har ockerpriser och suger ut befolkningen. Men i en viss kontext kan det vara det, därför att det krockar med andra saker. Med andra människors rätt till liv och hälsa till exempel. Och det här är Mills berömda skadeprincip då. Och man kan se, om man ser till yttrandefriheten världen över, även i Sverige, så har alla länder begränsningar i yttrandefriheten av det här slaget. Att i vissa situationer så kommer ett påstående att vara sådant att det är så pass skadligt att vi får göra inskränkningar i vad som sägs. Vi har till exempel i Sverige lagar mot förtalslagar. Man får inte säga vad som helst om folk. Vi har också naturligtvis lagar som begränsar alltså hets mot folkgrupp. I en viss kontext kan det vara så att det man säger utgör hets mot folkgrupp. Det betyder inte att det alltid är förbjudet att säga det där. Men i den här kontexten så kan det utgöra ett problem.
Och det där är en komplicerad poäng som jag tror är väldigt viktigt att ta med sig. När man, inget land i hela världen har obegränsad yttrandefrihet. Men en hel del länder har total yttrandefrihet i den bemärkelsen jag sa först. Att vi får säga. Det finns inget vi aldrig får säga. Och det intressanta här då är naturligtvis den här komplicerade frågan. I vilka kontexter blir skadorna sådana att vi får inskränka yttrandefriheten? Och den frågan dyker ju upp väldigt mycket nu när vi diskuterar vad vi ska göra när det sprids hat och hot och desinformation på de digitala plattformarna. Och jag ska återkomma till det. Varför trodde Romil på total yttrandefrihet? Varför var det så viktigt att alla åsikter ska kunna diskuteras? Ja, det har att göra med den här idén om att om vi bara släpper sanningen fri, ordet fritt, så kommer sanningen att vinna på torget. Och en grundtanke här är just det jag nämnde förut med Mil, är att vi kan ha fel. Hur övertygade vi än är så kan vi ha fel. Och därför måste vi låta påståendet testas i en öppen debatt. Våra åsikter måste prövas, sättas på prov i en öppen debatt. Och det där är ju en viktig insikt, att det är svårt med kunskap, det är svårt med sanning. Det är väldigt lätt att ha fel. Inom vetenskapen tar man det här som en väldigt grundläggande idé, att vi måste hela tiden ifrågasätta varandra. Vi kan inte ta för givet att vissa rön är sanna. Vi måste debattera och granska varandras forskning för att försäkra oss om att vi inte har fel. Så det här är en sund grundtanke. I den amerikanska debatten och även i debatten i Europa så har man ibland det här uttryckt med hjälp av en metafor. Nämligen man pratar om idéernas fria marknad. Och det är en berömd amerikansk domare som heter Oliver Wendell Holmes som vid ett tillfälle sa att det bästa testet för att något är sant är att det överlevt eller att det blivit accepterat på idéernas fria marknad. Så om vi bara släpper allting fritt, pratar, debatterar, så kommer sanningen gå vinnande ur striden. Det där är ju en väldigt optimistisk idé. Och frågan är om den inte är lite för optimistisk. Och det är det jag ska prata om nu. Vinner verkligen sanningen på den idéernas fria marknad? När man ser sig om i världen just nu så kan man ju verkligen undra om det är sant. Till exempel då det här påståendet om att det amerikanska presidentvalet 2020 var riggat. Det är ju ett påstående, en lögn som Trump spred med stor framgång och som spreds i konservativa tv-kanaler och på sociala medier och fick ett enormt genomslag. Och nu, snart ett och ett halvt år efter presidentvalet, så är det fortfarande så att bland de republikanska väljarna så är det någonstans mellan 65-70% av dem som tror att det amerikanska presidentvalet var stulet. Trots att det inte finns någon som helst evidens för det här, trots att man har kritiserat detta påstående, man har granskat det, man har gått tillbaka och räknat och vänt på allting och ändå och inte hittat någon som helst evidens för att valet var riggat. Ändå tror en stor majoritet av republikanska väljare att det var det. Och det där är naturligtvis ett exempel just på den typen av utmaningar vi står inför nu. Det verkar inte som om sanningen vinner på torget i dagens läge. Så jag tänkte prata lite grann om just det här, om friheten och debatten. Och vad som är rätt, vad som är fel när det gäller de här tankarna om att vi måste släppa ordet fritt om vi ska få fram sanningen. För det är klart att en god debatt främjar kunskap och leder till att sanningen kommer fram. Men det behöver just vara en god debatt. En god debatt är inte detsamma som att prata. Vissa grundförutsättningar måste vara på plats. Till exempel kan man inte, om jag är väldigt okunnig om klimatförändringarna och du är väldigt okunnig om klimatförändringarna, då kan vi stå här och debattera hela dagen och ändå inte komma fram till någonting. Därför vi har inte den bakgrundskunskap som krävs. Vi kanske till och med har massa falska övertygelser som driver vår debatt. Då kommer vi inte komma fram till det sanna. Man behöver alltså evidens och bakgrundskunskap för att komma fram till sanningen. Debatt i sig räcker ju inte förstås. Det andra är att debatten måste vara sund. Det måste finnas vissa regler för hur man beter sig i en debatt. Man måste vara saklig, hålla sig till frågorna som man diskuterar. Inte ägna sig åt personangrepp, för personangrepp kommer aldrig att leda till att man undersöker huruvida någonting är sant eller falskt. Man måste undvika retoriska knep.
Man måste undvika att vara hotfull eller hatisk, aggressiv på något vis. Alla de här sakerna måste vara på plats. Och i ett, kan man säga, ett akademiskt seminarierum så brukar man ju hålla sig till de här reglerna. Inte alltid, men det är i princip det som är tanken. Att vi följer debattens regler för att vi ska kunna komma fram till hur det är. En annan grej som forskare trycker på, som pratar mycket om den här debattens roll för att få fram kunskapen, är att god debatt kräver också en viss sorts mångfald. Och med det brukar man mena två saker. Å ena sidan kunskapsmässig mångfald på det sättet att det är viktigt att alla har lite olika typer av kunskap med sig in i en debatt. Någon kanske kan jättemycket om just den här vetenskapliga området. Någon kanske är väldigt bra på logiskt tänkande. Någon annan kanske har väldigt stor erfarenhet av just de här sakerna. När man har mer kunskapsmässig mångfald så är det lättare att komma fram till hur det är. Den andra typen av mångfald man behöver ha är att det är väldigt viktigt att inte, när man börjar debattera, att inte alla tycker lika från början. För då blir det väldigt svårt att på ett seriöst sätt hitta motargumenten och granska dem. Och när det är riktigt sådär, så att alla går in i en debatt och tycker precis lika, då vet man, då blir det grupptänkande, och då vet man att vad som händer är att de positioner folk hade från början bara förstärks och blir istället för att granskas kritiskt då. Det här är ju ett problem med de här väldigt beslutna Facebookgrupper som driver en fråga. När man inte får med den där gruppen, om man inte har fyllt i ett formulär innan som visar att man tycker exakt som de andra i gruppen. Det kommer inte bli en debatt där, en diskussion där. Det kommer bara bli grupptänkande som förstärker vad folk trodde från början. Så att de här sakerna måste vara uppfyllda för att det ska fungera. Det här är då till exempel inte en debatt. Det var ju ganska uppenbart kanske. Men det är lätt att tro att, och det är naturligtvis en av de sakerna som kännetecknar den auktoritära staten, är precis att man inte låter debatten vara öppen och fri och kunskapen kommer inte fram. Och då fattar man dåliga beslut. Ett annat intressant exempel just nu är ju naturligtvis covid-hanteringen i Kina då. Som många först då trodde att det där är jättebra, den auktoritära staten stänger in alla medborgarna och så blir det ingen spridning av viruset, så har de löst problemet. Det fanns ju inga goda skäl att tro att det skulle vara en bra strategi. Och nu när det blir väldigt tydligt att det inte var en bra strategi, så håller man ändå fast för det här, för man kan ju inte ändra sig. Men vad som kännetecknar demokratin däremot är just att invändningarna kommer in. Man diskuterar, man vänder och vrider på det och man är villig att ändra sig. Det är liksom en av demokratins grundtankar. Men att inte ändra sig, att inte säga att man har fel, att inte acceptera att man kan ha fel och att man har fel, det är den auktoritära statens centrala egenskaper. Ja, så det är bra. Mill har rätt. Vi behöver en öppen debatt. Det är därför yttrandefriheten är så avgörande för det demokratiska samhället. Det är så kunskapen kommer fram. Det är så vi kan skapa ett bättre samhälle tillsammans. Men sen så finns det ju lite komplikationer i det här. Mill är naiv på lite olika sätt. För det första anser han att vi ska debattera allt hela tiden. Ett exempel han nämner är den heliocentriska världsbilden. Det vill säga den här idén om att solen befinner sig i vårt solsystem i mitten och inte jorden befinner sig inte i universums mitt. Det här, han skrev alltså den här boken 1859 om friheten med. Och redan på 1500-talet visste man att den heliocentriska världsbilden var korrekt. Alltså 300 år senare tycker Mill det är en bra idé att debattera det. Och man får förstås säga saker som att jorden befinner sig i universums mitt. Det är självklart, det får man göra i en demokrati. Men ska vi lägga tid och pengar på att debattera det? I alla fall inte forskningspengar. Ett annat problem med det här med att allt ska debatteras hela tiden, och särskilt när man pratar om i medierna, är den här faran med den så kallade falska balansen, som har diskuterats en del de senaste åren. Och jag tycker att medierna hanterar det mycket, mycket bättre nu än vad de gjorde förut. Och då handlar det helt enkelt om att man tar någonting som är väldigt, som vi vet, där det finns väldigt tydlig forskning. Man tar in en forskare som håller på med till exempel det här med mässlingsvaccin. Det är ett famöst exempel från studie 1 i P1. Och så låter man den här forskaren debattera en orolig förälder som har googlat massa. Och det finns
många faror med det här. Dels så att man inte liksom håller sig till debattens regler. Då. Det kan framstå som om den här forskaren inte är dugg mer kunnig än den här bloggaren. För bloggaren har hittat på massa saker på nätet som är desinformation. Men det är också just det här problemet. Bara det faktum att man debatterar den här saken ger intrycket av att här finns två lika rimliga sidor. Vilket det inte gör då. Så att det är väldigt svårt att arrangera den typen av debatt på ett sätt som inte kommunicerar någonting som är falskt. Nämligen att här finns två lika rimliga sidor. Och jag tycker medierna har blivit bättre på att hantera det här. Men det där är en utmaning i ett öppet samhälle där det är samtidigt viktigt att vi pratar om allting. Men frågan är om man ska göra det på det här sättet och ge det en väldigt stor plattform. Och det här är kopplat till någonting som vi pratat väldigt mycket om i Sverige. Det här begreppet åsiktskorridoren då. Det är ju ingen som vill ha en åsiktskorridor. Det låter ju ingen vidare. Vi vill ha ett torg. Vi vill ha ett öppet torg. Men jag tycker det är värt att reflektera lite grann mer runt det här begreppet åsiktskorridor. För det har blivit ett politiskt redskap kan man säga. Det är ett redskap som används när sådana som jag säger att det där är desinformation. Det där är falskt. Det där är skevt. Då anklagas man för att befinna sig i en åsiktskorridor. Och det där är ju lite farligt. Jag tycker det är kul att gå tillbaka till ursprunget för det här begreppet. För det är ju så att det här begreppet dök upp först, den här termen ska jag säga, dök upp 2013 i en blogg av statsvetaren Henrik Oskarsson. Jag har ett stort forskningsprogram nu om kunskapsmotstånd och Henrik är en av dem som är med där. Henrik är skarp och rolig och den här bloggen är väldigt rolig. Det kan vara värt att gå tillbaka och läsa den. Den heter Väljarna är inga dumbommar. Och åsiktskorridoren då som Henrik definierar den är den buffertzon där du fortfarande har ett visst svängrum att yttra en åsikt utan att behöva ta emot en dagsfärsk diagnos av ditt mentala tillstånd. Och vad ville han göra för poäng med det här då? Egentligen ville han göra flera poänger. En av hans främsta poänger var att statsvetare för lätt avvisar vissa väljargruppers åsikter som irrationella. Och det är det här med att väljarna är inga dumbommar. Henrik menar istället att man måste se till kontexten. Varför tror människor en sån här sak? Och då menar han att det beror ofta på att de har till exempel opålitlig information runt omkring sig. Så man ska inte utgå från att människor är dumbommar, är irrationella. Som man ofta har gjort, tyckte han, inom den statsvetenskapliga forskningen. Och det är en väldigt viktig poäng som jag skriver mycket om i den senaste boken Därför demokrati. Att vårt individuella tänkande beror så otroligt mycket av vår omgivning. Har vi otur så kan det bli väldigt fel. Och det betyder inte att man som individ är korkad eller då en dumbom. Men vad Henriks huvudpoäng här, och den tror jag har liksom tappats bort i det här, är å ena sidan säger han så behöver debatten sätta gränser som han beskriver det för vilka stolleprov som kan accepteras. Annars blir det ingen funktionell debatt och det var det här jag var inne på lite grann förut. Men menar han, det är väldigt farligt för demokratin när åsikter som stora grupper av väljare hyser inte tillåts. När man inte lyssnar på de här grupperna, inte lyssnar på deras argument och inte visar respekt. Och min stora grupp av väljare, han har ju då de, på SOM-institutet i Göteborg så gör de ju såna här väljarundersökningar för att ta reda på vad folk tycker i olika frågor. Och de exempel han har då, det här var 2013, var att 40% av väljarna till exempel ansåg att vi skulle inte ha obegränsad invandring. Att det fanns problem runt omkring det här. Och det är en av de frågorna då som man på 10-talet många har vittnat om, journalister har vittnat om att det var svårt att prata om de här frågorna på ett kritiskt sätt. Jag ska säga att bilden är komplicerad för det finns också forskning som visar att det skrevs väldigt mycket negativt om invandring under de här åren. Så det är en komplex bild. Men det finns journalister framförallt som har vittnat om att de inte vågade ta upp problemen runt omkring det här. Ett annat exempel han nämner är att 20% av svenska befolkningen tycker att man ska ha fler vargar. Och det får vi inte prata om för det blir alla så arga. Och här har han ju en extremt viktig poäng. Om det finns åsikter som stora grupper av människor hyser och som man inte riktigt vågar gå ut och propagera för, då blir demokratin dysfunktionell.
Men, så det där är någonting vi ska ha i åtanke när vi pratar om åsiktskorridoren, att det var härifrån det kom. Det betyder inte att man befinner sig i en åsiktskorridor när man anser att det extrema, det uppenbart falska, inte nödvändigtvis ska lyftas fram i det offentliga. Det är en väldigt viktig skillnad där att komma ihåg. Det här är kopplat till något annat som jag har skrivit lite grann om, den så kallade samtalsaktivismen. Här handlar det då om en annan vår tids stora uttrycksmedel, poddarna. Det handlar om en debatt dök ju upp i våras efter att Joe Rogan, som är världens mest framgångsrika poddare, han har 11 miljoner lyssnare varje program, och köptes ju av Spotify för många miljarder. Han hade låtit vaccinskeptiker tala fritt i ett par program. Och det blev ett väldigt bråk runt omkring det här. För det är naturligtvis väldigt farligt om det kommer ut desinformation om vaccin och människor inte går att vaccinera sig. Han försvarar sig med att han är bara en komiker. Han har inget ansvar. De som är inbjudna, de har inget ansvar. De sitter bara och pratar. Spotify har inget ansvar. De är bara en plattform. Inget alls har ansvar för att det sprids desinformation om vaccin. Och det där är ju en av våra stora svåra frågor nu. Vem har ansvaret för den här typen av spridning? Andra exempel var den här podden Alexander Pärleros, Framtidspodden, där Katarina Gospic var med och också spred, kan man säga, konspirationsteorier om vaccintillverkare. Och så var det Navid Modiri som i början av sin poddserie bjöd in Ingrid Carlqvist, en känd nynazist, och lät henne lägga ut texten om varför förintelsen är det överdrivet, det var inte så. Vad ska man säga om det här? Navid Modiri och en del andra brukar hänvisa till tanken att, och det är det som kallas för samtalsaktivism, att vi lever i en polariserad tid. Det är vår tids stora problem. Och vi når inte varandra. Och när människor har olika verklighetsbilder så kommer vi inte förstå varandra. Och det är skadligt för samhället. Det där är delvis sant. Vi lever i en polariserad tid. Dels att vi har olika verklighetsbilder. Dels att vi har väldigt negativa uppfattningar av människor som hör till den andra sidan. Så kallad känslomässig polarisering. Men den viktiga frågan förstås i det här sammanhanget är: kommer poddsamtal att hjälpa mot polarisering? Och där vet vi ju att svaret är förmodligen nej. Om man tittar, det finns ju forskning på vad som motverkar polarisering. Bland annat inom statsvetenskap. Och en av de centrala insikterna där är just att det som driver polariseringen, både åsiktspolariseringen och den känslomässiga polariseringen, är att väldigt stort utrymme ges för det extrema. Att det får stå oemotsagt i det offentliga samtalet. Och det är precis det som händer på de här poddarna. Det får stå oemotsagt. Man kan naturligtvis bedriva journalistik. Man kan bjuda in en vaccinförnekare eller en nynazist och föra en diskussion med denne. Men då får man ju vara påläst och ställa följdfrågor och inte bara låta det som sägs vara oemotsagt. Och det kräver någonting annat än samtal. Det kräver god journalistik. Okej. Låt mig då gå över till de utmaningar som vi står inför precis i denna digitala samtid när det gäller yttrandefriheten. Som jag sa från början är det två saker. Det ena handlar om självcensuren som är väldigt skadlig för demokratin. Hur ska vi hantera det med hat och hot? Och det andra handlar om desinformationen. Ett par ord om självcensuren först. Under coronaperioden nu så har vi ju sett att forskarna till exempel hamnade mitt i stormen. Det var forskare på båda sidor. I Sverige hade vi nu en debatt om den så kallade svenska strategin. Där forskare på båda sidor vittnade om att man utsattes för väldigt mycket hat och hot. Ett berömt exempel var en barnläkare, Jonas Ludvigsson, som hade gjort en studie som visade att smittspridning inte var så stor eller att det inte ledde till så stora sjukhusinläggningar på skolor. Och efter att han publicerade den här studien så blev han utsatt för enorma mängder hat och hot. Anställda på Folkhälsomyndigheten också. Och även de som har varit kritiska mot Folkhälsomyndigheten vittnar om dödshot och liknande. Jonas Ludvigssons fall så sa han att jag tänker inte forska på det här längre. Jag tänker inte hålla på med det här. Och det är naturligtvis inte bra om forskare inte vågar forska på vissa saker för att de blir så utsatta. Självcensuren finns också belagd
när det gäller både politiker och journalister, alltså demokratins aktörer, centrala aktörer. Inför valet 2018 så uppger 30% av politikerna att de har utsatts för trakasserier och hot av olika slag. I journalisternas trygghetsundersökning från 2019 så uppger 40% av journalisterna att de ägnar sig åt självcensur. Det är ju en katastrof för demokratin om de som ska implementera det de har blivit valda att göra inte vågar säga vissa saker, inte vågar göra vissa saker, politikerna. Och om journalisterna som ska ta fram kunskap om samhället inte vågar undersöka vissa frågor, skriva om vissa frågor, säga vissa saker. Och här då är frågan, vad kan man göra? Och en känd jurist, Mårten Schultz, har sagt att vi måste skärpa straffen för den här typen av brott som syftar till att påverka det demokratiska samtalet. Det här är någonting som vi inte har tänkt tillräckligt mycket på när vi tänker på de här skadorna som yttrandefriheten kan i vissa kontexter leda till. Och det är viktigt att betona här, då kan man säga oj, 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 då blir det inskränkningar i yttrandefriheten. Men det är viktigt att komma ihåg här att här ställs den enes yttrandefrihet mot den andres. Och då är frågan hur stora skadorna blir, och särskilt då skadorna på demokratin. Och blir de stora så måste vi styra upp det på något sätt. Så det är frågan om näthat och näthot. Där kommer vi nog förmodligen behöva ny lagstiftning som har med just straffrätten att göra då. Och det där kommer, tror jag, vi kommer få mycket diskussioner runt omkring de närmaste åren. Men jag tror ändå att det går att hantera. Och det finns ju redan lagstiftning som förbjuder hot av olika slag. Det som är riktigt, riktigt svårt att hantera med hjälp av lagstiftning, men jag tror ändå det finns inget annat sätt att göra det, är desinformationen. Och ja, desinformation då, jag ska väl säga direkt, det är inte bara desinformationen som är farlig. Desinformation är ju avsiktlig spridning av innehåll som orsakar falska övertygelser. Det vill säga, man vill få människor att tro det falska. Men det är ju inte bara det avsiktliga som är ett problem, utan det är också ett problem med allt det här som man kallar på engelska för misinformation. Det vill säga, oavsiktlig spridning av falska påståenden, det är också ett jätteproblem. Desinformationen då kan ju ta sig många olika former. Vi har gamla vanliga lögner förstås, som Trump var mästare på. Vi har det här som vi har pratat om, fejkade nyheter. Det sägs ibland att vi inte ska prata om det. Det tycker jag absolut vi ska göra. Fejkade nyheter är alltså innehåll som ser ut som en nyhet men inte är en nyhet. Det är gjort i nyhetsform, men det är med ett helt eller delvis falskt innehåll. Vi har fejkade bilder och filmer, och det har vi ju sett nu i kriget i Ukraina, hur farligt det kan vara. Vi fick se en fejkad film av Zelensky som bad soldaterna eller ukrainarna att ge upp inför det ryska angreppet. Vi har skeva berättelser. Vi har framförallt skeva berättelser om vår historia. Det är någonting som historiker har pratat mycket om på senaste tiden. Där ju naturligtvis återigen Putin är en mästare när det gäller historierevisionism. Han hade kokat ihop sin egen historia om Ryssland och Ukraina. Och vi har konspirationsteorier. Och under pandemin så är det klart att vi fick en spridning av desinformation som vi inte hade sett riktigt tidigare. Det blev en explosion av det här. Man brukar säga att pandemin följdes av en infodemi. Där framförallt konspirationsteorier då om att det här viruset var påhittat av en hemlig elit, eller att vaccinen är någon slags försök att manipulera människor genom att sätta in en slags chip som kan följa oss i vardagen. Alla de här teorierna, många av dem började i USA, men de har ju fått stor spridning också i Europa. Bland annat den här mest extrema teorin, QAnon-teorin, som jag vet att ni har diskuterat tidigare i den här serien då. Så desinformationen kan ta sig många former. Den intressanta frågan är då vilka typer av skador som desinformationen gör på demokratin. Och det är någonting som jag skriver väldigt mycket om i min senaste bok, Därför demokrati, om kunskapen och folkstyret. Och man kan här, jag vill bara här lite snabbt nämna tre typer av skador som är väldigt farliga för demokratin. För det första handlar det om väljarpåverkan, helt enkelt. Att man använder desinformation för att påverka hur människor går och röstar.
Det senaste exemplet vi såg på det här är ju nu när den, i Filippinerna, när diktatorns son dök upp plötsligt. Den tidigare diktatorns son dök upp och har blivit folkvald nu. Mycket tack vare stor spridning av desinformation på sociala medier. Man kan ju säga just det att den demokratiska tillbakagång som vi ser just nu, den handlar om just folkvalda ledare som steg för steg nedmonterar demokratin. Och de blir ofta valda tack vare att man använder sig av stora mängder desinformation på sociala medier. Det andra problemet med desinformationen är att det leder till att det demokratiska samtalet blir dysfunktionellt. När man många stora grupper människor tror det falska, så kommer det leda till en ökad oenighet och en polarisering. Och det är skadligt för demokratin. För en demokrati måste vi kunna finna varandra, finna någon slags gemensam verklighetsuppfattning för att vi sedan ska kunna diskutera de saker vi är oeniga om, särskilt då värdefrågor. Men om vi inte ens kan vara eniga vad det gäller om grundläggande verklighetsbilden, så är det extremt svårt att få en funktionell demokratisk debatt, och att kompromissa och att leva tillsammans. Och det tredje problemet med desinformationen är att den leder till sjunkande tillit för demokratins institutioner. Och där är just konspirationsteori särskilt skadliga. En typ av institution som är helt central för demokratin, det illustreras igen då av USA, är förstås vårt valsystem. Om människor inte litar på valsystemet, då är det väldigt skakigt i demokratin. Och det här är en effekt av konspirationsteorier. Väldigt tydligt i USA att QAnon-teorin spelar väldigt stor roll för dem som stormar ett Kapitolium. Frågan är då vad vi kan göra med det här. Och som jag sa, det är inte lätt med desinformationen att hitta en enkel lagstiftningslösning. Även om vi kan lösa problemet vad det gäller näthat och hot, så är det betydligt svårare när det gäller desinformationen. För det är ju det här. Vi har ju yttrandefriheten. Vi kan inte förbjuda att vissa typer av påståenden. Så hur ska vi göra då? Ja, länge så har vi ju förlitat oss på någon slags självreglering från de här techplattformarna då. Man tänkte sig att plattformarna skulle välja själva att moderera innehåll, det vill säga plocka ner det som var farligt, att se till att det fanns länkar till faktakontroller och så vidare. Det gick ju så där, kan man säga, ganska länge. Det fanns inget riktigt skäl för de här plattformarna att göra det, därför att det är innehåll som engagerade, och det som engagerar är det som ger annonsintäkter. Det är innehåll som engagerade i innehåll ofta som är sensationellt, opålitligt, intressant, känsloladdat. Under coronapandemin så blev det allt fler som plattformarna som började inse att det här går ju inte så bra. Det är ett stort problem när människor tror falska saker om vaccin till exempel. Så då gjorde man större ansträngningar att reglera det här. Men frågan som de flesta har kommit fram till är att de ansträngningarna kommer inte heller att räcka. För det ligger inte i plattformarnas intresse att göra det som behövs för att demokratin ska fungera här. Jag ska bara lägga till en sak här. Och det är att det skriks mycket om att det här är en inskränkning av yttrandefriheten när plattformarna går in och modererar innehåll. Men då ska man komma ihåg igen det jag sa från början. Att det är det inte, därför att yttrandefriheten handlar om statliga ingrepp i vad vi får säga. Och att en plattform bestämmer sig för att plocka ner ett innehåll, det är inte en inskränkning i yttrandeinnehållet, för en plattform är en privat aktör. De är inte tvingade att publicera konspirationsteorier till exempel, mer än Dagens Nyheter är tvingade att publicera konspirationsteorier. Så det är inte en inskränkning av yttrandefriheten att innehåll modereras. Men det är klart att givet den stora makt som plattformarna har, så är det naturligtvis ett problem om det ska lämnas helt upp till dem vad man kan göra här.
Och därför tror jag att vi närmar oss nu någonting helt annat, nämligen någon slags samreglering. Man, demokratiska stater, man ser just nu i EU till exempel, men också i Storbritannien, så tar man fram ny lagstiftning för att styra upp på vilket sätt de här plattformarna ska hantera desinformationen. Inte bara desinformationen, utan också hat och hot och andra saker. Men, och där pratar man just om skadligt innehåll, att det måste styras upp på något sätt. Det kan inte tillåtas bara flöda fritt. Och vi ser nu i den nya lagstiftningen från EU till exempel, detaljerna börjar bli klara. Det ska bli intressant att se mer om det här. Det är inte helt klart än. Men när det handlar om att stifta lagar för att hantera plattformarnas ansvar när det gäller skadligt innehåll. Och det här kan man göra på olika sätt. Man kan utveckla teknik för att avslöja desinformation. Man kan ha krav på oberoende faktakontroller. Man kan ha krav på att man ska kunna avslöja bottar. Att det ska vara transparens för det gäller algoritmer och annat. Det är så jag tror vägen framåt kommer att se ut, och det är den debatten vi kommer att få väldigt mycket nu. Avslutningsvis då. Jag pratar ganska mycket nu om det negativa då med det digitala och de svårigheterna som gäller runt yttrandefriheten. Och hur man ska kunna styra upp det här utan att liksom tumma på demokratin. Men det fanns ju en förhoppning från början då att det... att den digitala nya verkligheten skulle kunna stärka demokratin. Jag tycker inte vi ska tappa den idén ändå, att det kanske går att utnyttja den här tekniken också för att stärka demokratin. Och här tror jag att man ska titta lite grann på ett spännande forskningsområde som heter demokratiska innovationer. Där man tittar på hur man kan öka människors deltagande i demokratin och förbättra kvaliteten på vårt demokratiska samtal, på vår debatt. Eller det här som man kallar för deliberation då. Och där har man bland annat då, använt sig av något som man kallar för medborgarråd. Och det handlar om att man ofta lottar man fram ett antal människor som man bjuder in att under en period diskutera någon specifik fråga. Klimatfrågan har man gjort så med till exempel både i Frankrike och i Storbritannien. Man diskuterar de här frågorna och lägger fram förslag. Inte beslut, för man är inte politiker, man är inte vald, folkvald, så man kan inte besluta. Men man lägger fram förslag till politikerna att diskutera i riksdagen och parlamentet då. Och forskningen runt det här visar att det där fungerar väldigt bra. Det blir väldigt hög kvalitet på de här diskussionerna och på de här förslagen. Men bara om vissa förutsättningar är på plats. Det första är att man har utbildade diskussionsledare. Det är alltså inte bara man har någon som leder samtalet. Man har ett väldefinierat ämne. Det är tydligt vad man ska diskutera. Och man har en dialog med experter. Experter kommer med och berättar hur ser det ut till exempel med klimatförändringar och sådär. Sen får man en diskussion och sen lägger man fram ett förslag. Och det där, den intressanta frågan nu är, kan man göra någonting sånt digitalt? Kan man skapa digitala forum där de här grundförutsättningarna är uppfyllda för en välfungerande debatt och sedan använda det som ett sätt att engagera människor i demokratin och känna att de är delaktiga på ett sätt som många inte känner idag. Därför att människor går inte med partier längre på det sätt som man gjorde tidigare. Så det gäller att ta den här politiska kraften som finns i samhället och försöka använda den på det här sättet för att kanalisera in den i det demokratiska systemet istället för att låta den utnyttjas av demagogiska antidemokratiska ledare då. Här finns det ett intressant exempel. Jag kan råda er att titta på det. Det är spännande. Och det är Taiwan där man har skapat en digital plattform vars syfte är just att föra en sund, sansad debatt. Och det har man gjort genom att ha regler runt omkring det. Bland annat gör man så att det innehåll som lyfts upp, de algoritmer man använder, är innehåll som närmar sig konsensus. Det är väldigt intressant i det. Så det här är någonting som jag tror att vi ska fundera mycket mer runt omkring. Hur kan vi använda den digitala tekniken för att stärka demokratin istället för att försvaga den? Och där slutar jag. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Åsa. Jag har sagt det i alla tidigare samtal också. Det här är så otroligt intressant och egentligen borde man prata om det i flera dagar. Men jag tänkte försöka koppla på lite här på det du kom in på slutet. Det här med då innovationer inom det digitala för att stärka demokratin. För du tog upp många, många saker här som liksom förklarar hur yttrandefrihet kopplar till demokrati och liksom hur hot mot yttrandefriheten ser ut. Men vad är det som är nytt eller digitalt i den hotbiten av det? I hotbiten är det nya att det är enkelt, billigt att skapa snygg desinformation och sprida den globalt.
Det är den första nyheten. Den andra nyheten är att vi är med och sprider den, det vill säga sociala medier. Så du har både källorna där det finns liksom enkel billig teknik för propagandamakare att använda. Och sen har du oss som är med mitt i det hela. Och där våra psykologiska, kan man säga, svagheter, sårbarheter utnyttjas väldigt effektivt av de här propagandamakarna genom att skicka ut innehåll som är sensationellt, upprörande, känsloladdat. Och sen är vi villigt med och sprider eländet. Alltså vi allihopa pratar vi nu? Vi allihopa, nej inte du och jag, vi allihopa som är på sociala medier, vi är väldigt sårbara där. Just det. Och det är olika hur mycket människor är villiga att dela, det är inte alla som är det, men det är ju väldigt många som gör det och det får ju enorm spridning på väldigt farliga påståenden. Då. Ja. Därför att folk blir upprörda och känner och så slänger de iväg det. Och så blir den här tonen också i debatten där som är väldigt skadlig. Så att det är två saker där. Källorna är enklare. Ja. Och spridningen sker via oss. Man behöver inte gå ut med statliga propaganda-tv-kanaler längre, utan man kan använda oss. Man behöver heller inte den här jättetryckpressen. Liksom. Man behöver inte tryckpressen, det är ju just det som är. För det, vi ska alldeles strax bjuda upp panelen, men det låter på något sätt som att det här är också grundtanken med internet, att man skulle demokratisera de här verktygen och tillgången till allting. Och att det kanske då har slagit tillbaka på något konstigt sätt. Ja, men det har det gjort. Och grundtanken är, var den här lite naiva tanken som man ser hos Mill också. Släpp det fritt så blir det allting jättebra. Det kommer, och det var ju precis så människor pratade runt omkring det här. Att då får allting komma fram. Ingenting är dolt längre. Det går inte. Journalisterna kan inte dölja sanningen. Nu kommer det fram, nu kan vi diskutera och då kommer sanningen vinna. Men den gör inte det om inte villkoren för en god debatt är uppfyllda. Och det är de inte på, i de här plattformarna. Den tar vi. Vi hänger upp där och så tar vi och bjuder upp vår fantastiska panel, tänker jag, så att vi kan fortsätta diskutera. Nu ska vi se så att jag säger alla rätt också. Vi har Carl Heath med oss som är seniorforskare på RISE. Sen har vi Charlotte Ingvar Nilsson som är generaldirektör på Myndigheten för press, radio och tv. Och sen har vi Sara Övreby, som är policychef på Google i Sverige. Välkomna! Tack! Ni har suttit och lyssnat nu. Har ni några liksom tankar? Ska vi börja utifrån, kanske? Känns det okej? Okay? Ja, jag vill säga ett jättestort tack till dig också för en väldigt intressant dag. Och tack till Internetstiftelsen för att ni arrangerade det här seminariet. De frågor du lyfter och de möjligheter och problem som kommer fram i föreläsningen är ju sådana saker som jag och mina kollegor funderar på varje dag, hela tiden. Det här är en av vår tids viktigaste möjligheter och en av vår tids viktigaste utmaningar. Och bara koppla till att vi hade en pandemi med de utmaningar som du pratade om, Rosa. Att vi vet att vi går mot val i Sverige och i samband med val så ökades informationen. Och så kom det ett krig ovanpå det i Ukraina. Så att frågan är högaktuell och arbetas med intensivt hela tiden hos oss. Mm. Bra, då vi går vidare. Ja, nej, men verkligen intressant. Och det är väldigt många frågor som dyker upp. Och vi kan konstatera att det väldigt mycket är gjort, men det återstår ju mycket att göra konkret. Sociala medier och internet, jag menar, det är ju fantastiska möjligheter till delaktighet och till... Det gäller att ta vara på dem och sen göra oss av med de värsta avarterna. Och jag gissar att jag får möjlighet att återkomma till det lite. Ja, det är verkligen. Ja. Och Carl då? Jo, men absolut. Just det du, Åsa, tar spjärn emot kring yttrandefrihetens tillstånd i relation till den liksom, värld vi befinner oss i idag. Var samtalen äger rum och hur de går till. Där tror jag, precis som du avslutar med, att brytpunkterna och spänningarna uppstår kring hur ska vi göra med demokratin så som den ser ut idag med den teknik vi har till buds. Och det är just frågan om demokratisk innovation som du avslutar med är väldigt spännande. Men också tänker jag fundera kring detta med de strukturella villkoren kring hur det digitala formar ett samtal. Och att vi behöver lägga mer tid på att fundera över de strukturella betingelserna. Så. Du nickar här. Mm. Ja, men det är just det. Det där, att tro att liksom... Återigen, att de bara är helt totalt anarki och fritt och kakafoni, att då kommer det att bli bra. Det blir inte bra då. Mm. Utan vad är de strukturella villkoren för ett gott samtal, för ett gott informationsflöde?
på de här kanalerna. Och det har vi inte tänkt igen. Det hade vi inte tänkt igenom när det här kom. Och liksom över en natt förändrade hela vårt sätt att ta till oss information. Mm. Och det är klart, vi befinner oss i den nya teknikens barndom. Då får man ju komma ihåg. Det känns som 10 år känns som en lång period, eller 15 då. Men det är tidigt. Om 50 år kanske vi har styrt upp det då. Vi får bara hoppas att demokratin överlever den väldigt skakiga period som vi har framför oss nu. Det är jag helt säker på. Det lät ju lite mörkt, men jag tänker så här. Jag pratade lite med dig, Carl, innan. Och jag tyckte att du hade en bra poäng det här med att tänka på vilka subjekt vi har att prata om i den här debatten. Vill du berätta igen? För att jag skulle vilja använda det lite grann. Nu får du ge mig en. Ja, men en, vi pratade om det här. Vi har diskuterat till exempel vad individernas ansvar är. Vi har diskuterat vad plattformarnas ansvar är. Och sen så har vi inte pratat, vi har liksom inte lyft in fler komponenter i debatten än kanske. Nej, men precis. Alltså, lite grann är det så att alla samtal bygger på att man har en slags överenskommelse om hur det samtalet går till. Och där det finns ett antal aktörer eller subjekt eller strukturer som omgärdar det samtalet. Jag som individ har ett ansvar för mig och det jag gör. Plattformen, platsen där vi har samtalet har naturligtvis också en uppsättning ansvar. Sen har ju samhället och juridiken ett ansvar. Och liksom var rågångarna går mellan de här strukturerna är mycket det som vi nu måste igen fundera kring eftersom tekniken förändrar. Lawrence Lessig, professorn som skrev en bok som heter Code 1999, pratade om begreppet Code is Law. Och att just hur mjukvara blir en slags kod, en slags lagstiftning kring hur man formar en digital process eller ett samtal. Och där hamnar vi lite grann nu. Bara kort en metafor på det här, det är att om man leker med tanken att man har ett mingel, man är hemma och så har man ett mingel på en fest och alla står där och minglar med sina drinkglas och så. Och så är det en person på minglet som har en megafon. Och lite slumpartat så säger personen saker i megafonen bara, jag har ont om chips i disken nu. Det är inte bara det att den personens röst blir väldigt hög, utan den påverkar också alla andra samtal som äger rum. Och antagligen skulle vi inte tycka det var en jätterolig fest att vara på när en person får ha megafonen. Utan vi skulle komma överens om nya sociala normer för icke-megafonanvändning på minglet. Va? Och där är vi lite grann fast i det digitala. Hur ska det se ut så att alla kan lyssna på ett bra sätt till det som alla ska ha möjlighet att säga? Ja. Men okej, okay. Vi spinner vidare lite på den metaforen här. Skulle man kunna säga att Charlotte som är från en myndighet kanske representerar festvärlden här, ungefär? Eller representerar kanske någon som hjälper den som har fest? Ungefär? Ja, alltså, jag skulle nog säga att liksom idag är väl ansvaret lite delat mellan liksom, okay, en plattform och en regulator på något sätt. Just det. För det, nej. Nej, men jag tror det är en väldigt bra poäng för att hittills har ju fokus legat mycket på individen. Ja. Och det tycker jag är fel. Det har pratat mycket om att vi måste bli bättre på kritiskt tänkande och folk korkar och allt det där. Men man glömmer ju då hur otroligt beroende vi som individer när det gäller kunskap och verklighetsuppfattning är av den omgivningen då. Både av informationsomgivningen och den politiska omgivningen. Och det har vi dröjt för länge innan vi kom dit och började prata om det. Särskilt vad det gäller plattformens ansvar då. För de sa ju väldigt länge, nej, men vi publicerar inte, vi är en anslagstavla. Men det där håller ju inte längre. Och det har man väl gått med på nu då. Ja, okej, men om vi går över till Sara här lite då. Du har fått en till mikrofon här. Jag hoppas att det hörs bättre. Hur ser du på ert ansvar? Liksom? Eller hur ser Google på sin egen roll i det här? Nej, men det som är det underbara med internet och det som är bra är just tillgången till information. Och att vi kan söka information, få tillgång till information allihopa över hela världen på ett likvärdigt sätt. Vare sig du är rik eller fattig eller lever i en stad eller på landsbygd så har vi access till information och kunskap som vi inte hade förut. Men och därmed har ju människor utnyttjat den möjligheten. Vi söker information på nätet. Många svenskar är på internet varje dag. Ni gör ju fantastiska undersökningar av hur många som använder Google Sök, hur många som använder YouTube. Och med det stora användningen kommer också ett jättestort ansvar. Vi har ett stort ansvar i att människor söker ju sig till oss för att de vill ha bra information. De vill hitta ett svar på en fråga de söker. Eller de vill lära sig någonting nytt eller bli underhållna. Och det är i den lösning vi presenterar, det svaret på frågan, så ska det vara så korrekt som det går utifrån frågan som ställs. Ja.
Och det kan man ju göra på olika sätt. Vi arbetar ju jättemycket kring att på Google Sök till exempel under pandemin så lyfter vi information från Folkhälsomyndigheten kring vad som gäller i Sverige rörande corona. Och fanns det inte en nationell myndighet så lyfter vi information från WHO. Och i valet kommer vi lyfta information från Valmyndigheten just för att man ska hitta, söker du på valet så vill du veta någonting som är korrekt och bra om valet och hur du röstar eller hur du ska agera. Och då lyfter vi den informationen från betrodda källor. Men sök i övrigt är ju ganska, det är ju fritt. Och vi har signaler hur vi hänvisar människor. På YouTube har vi ju också signaler. Vi vill förmedla bra och korrekt information. Men där har vi också väldigt många riktlinjer utöver den svenska lagen som vi följer på YouTube. Just det. Och det kanske är en form av den självregleringen som du var inne på här. Det är en självreglering som har växt fram men som jag inte tror kommer räcka då. Nej. För att det finns inte riktigt ekonomiskt intresse av det. Jag tror att det... Och tack för den bryggan för nu tänker jag. Jag vill höra lite från Charlotte. Ja. Tack. Vi har ju i Myndigheten för press, radio och tv, vårt uppdrag är att verka för yttrandefrihet, mångfald och tillgänglighet. Och vi har ju jobbat med de här frågorna under lång tid och vi jobbar internationellt med dem via ERGA som är regleringsmyndigheten inom EU. Vi samlas i en organisation och vårt uppdrag är att stödja kommissionen helt enkelt i arbetet och samverka, se till att medlemmarna samarbetar väl. Och där har vi varit aktiva med att ta med fram den här Code of Practice Against Disinformation för att se till att ni, alltså de globala plattformarna bekämpar desinformation och öppenhet, främjar öppenhet vad gäller politisk reklam till exempel, stänger falska konton och också stoppar reklampengar som kommer från de här falska kontorna. Så jag menar, det är ett arbete som pågår, men jag menar den, och så har vi följt upp den och det är bara att konstatera att den är ju inte tillräckligt utan vi måste göra mer, ni måste göra mer. Och nu pågår ju som Åsa var inne på de här olika DSA och DMA och även den nya regleringen med European Media Freedom Act. Mm. Men vi kan göra mer i Sverige. Ja, sen kan jag också säga att det finns ju även den här för att skydda journalister. Det finns ju ett arbete som att, för att stoppa de här orättfärdiga eller makt. Rättegångsmissbruken där man stämmer enskilda journalister eller politiker eller advokater så att de får stoppa deras verksamhet. Där håller jag på att ta fram ett lagförslag där. Ja, och du nämner den här lagstiftningen. Det så nämnde du ERGA. Vill du kort bara berätta lite mer om vad det är? European Regulatory Group, det är alltså det samlar tillsynsmyndigheter inom EU. Och vi jobbar då aktivt mot desinformation. Vi har varit bidragande i det här och ta fram The Code of Practice Against Disinformation som de globala jättarna ska följa helt enkelt. Sen följer vi upp. Vi konstaterar att den inte är tillräcklig naturligtvis utan det är liksom ett ständigt pågående arbete. Och sen är vi också aktiva i den DSA och Digital Service Act och de regelverken som håller på att tas fram. Och så kommer även en European Media Freedom Act. Men den kommer, vi har inte sett första utkastet än, så den kommer väl någon gång nästa år kan jag tänka mig. Men och de här DSA, DMA, jag har gått på det lite här nu, men vill du, vad kommer det betyda liksom för Sverige eller varför är det viktigt? Ja, men det är viktigt därför att... Tanken är ju, liksom det är ju tvåfalt. Dels ska man skapa en öppenhet och en säkrare digital marknad. Det är verklighet för oss medborgare inom EU helt enkelt. Men sen ska det ju också vara en bättre, välfungerande digital marknad. Men det här kommer också innebära nya verktyg för att komma åt olaga hot. Online och vi talar om öka tryggheten och säkerheten. Det kommer bli ett mycket större ansvar för aktören att ta bort den här hoten. Mm. Och det kommer också finnas möjlighet att bötfälla på olika sätt via sanktioner straffa de som inte sköter sig. Och tanken är också att det här ska implementeras i den svenska lagstiftningen när väl EU-lagstiftningen finns på plats. Och då kommer det också finnas en skyldighet för de globala jättarna att ha en kontaktpunkt inom EU. Det kommer också finnas och de ska också finnas en möjlighet att överklaga eller klaga på om det är så att globala jättarna tar bort information eller vad jag skriver på nätet om de blockar mig till exempel. Och det är ju som Åsa säger, det här är ju inte fråga om ingrepp i yttrandefriheten, för det är precis
som du sa, att yttrandefriheten är ett skydd för enskilda gentemot staten. Mm. Men när plattformarna får sån enorm betydelse så är det ju viktigt också att de inte bara kan blocka godtyckligt utan att det liksom möter våra demokratiska värderingar i det arbetet. Just det, för det här tycker jag är en också intressant fråga nu, bara som jag vill slänga ut här, men när plattformarna är så här pass stora och hanterar så här pass stor del av vårt demokratiska samtal, vad är det egentligen, alltså jag förstår att det finns en skillnad mellan begränsning av yttrandefriheten som den är tänkt, eller censur som begreppet är tänkt egentligen, och det som händer när en plattform begränsar någons möjlighet att använda den plattformen. Men vad är egentligen skillnaden i praktiken här? Alltså, plattformen begränsar din möjlighet att gå ut och skrika på en plattform. Mm. De gör ju inte, du kan gå ut och skrika på torget istället. Det går ju bra. Det är ju ingen som, så det är en fråga. Man, som en amerikansk journalist har sagt, free speech is not free reach. Mm. Och det tycker jag är en väldigt bra poäng. Va? Där finns ju en fundamental skillnad. Mm. Sen är det klart att om det offentliga samtalet väldigt mycket styrs av vad som händer på de digitala plattformarna, då finns det ju risker med att lämna det upp till de här techbolagen att bestämma vad som ska plockas ner och på vilket sätt och så. Och därför är det så klokt att lägga till lagstiftning. För grejen med lagstiftning är att den kommer från oss, därför att det är via politiker som är valda av oss. Då. Så demokratin måste få vara med och besluta hur man ska styra upp det här, just eftersom plattformarna har så stor makt över det offentliga samtalet. Men det är ändå viktigt att hålla en väldigt strikt skillnad mellan censur och detta. Jag skulle vilja vidga bilden lite grann, därför att vi har ju idag ett stödsystem där vi betalar ut pengar inom Sverige till olika organisationer. Och nyligen har vi infört demokratibestämmelser där, och det tycker jag är liksom en hygienfaktor. Att våra skattemedel ska inte gå till aktörer som inte följer som inte verkar för demokratin, utan tvärtom motarbetar den. Ja. Det där är en väldigt viktig grej, för det är något man ofta hör, att det är odemokratiskt att kämpa för demokratin. Det är klart inte. Demokratin måste få stå upp för sig och sitt värde. Det är extremt viktigt. Just det. Fortsätt. Nej, men jag tänkte också säga att det här med förtroendet. Alltså det är ju så extremt viktigt. Vi har högt förtroende i Sverige för public service och för tidningarna, och det där är enormt viktigt att kämpa för. Vi har nu ett lagförslag som ligger, eller betänkande, där man föreslår att man ska granska utländska direktinvesteringar i samhällsviktig verksamhet. Och där har man inte tagit med medier. Mm-hmm. Jag menar, är det någonting? Vi har en etableringsfrihet i Sverige, vilket är fantastiskt, men däremot, vem som helst skulle kunna gå in och köpa TV4 till exempel, och TV4 är ju en kommersiell aktör med stort upparbetat förtroende. Där har vår myndighet varit väldigt tydliga med att media måste omfattas av detta. Ja, vad är argumentet till att inte ta med media i den? Man pratar om yttrande. Man talar om att det kanske strider mot yttrandefrihetsgrundlagen, jag vet inte. Men även den går att ändra på. Det där är viktigt. Om man ser liksom till eländet i USA då, så ska man komma ihåg att visst, det är sociala medier och allt det där. Men innan det så fanns det just de här privata tv-kanalerna. Mm. Som, de låg ju långt före vad det gällde att polarisera och sprida desinformation. Så att ett skäl till att det ser lite bättre ut i Sverige vad det gäller vissa sådana här saker är att vi inte har något som liknar Fox nu, som har samma genomslag. Ja. Det finns små sådana extrema kanaler. Men väl, så det där är en extremt viktig poäng. Nu pratar vi en hel del här om vad det är som är liksom, utmaningarna, eller vad som är problemen idag, och lite vad som är på gång. Men jag vill också liksom hinna med att vi ska blicka lite framåt. Så att jag tänker att vi rör oss lite mot framåt. Så här, och så tänkte jag att Carl har ju också pratat om det här med demokratiska innovationer en hel del. Hur tänker du kring framtiden för demokratin? Jag vill nog tänka om det kanske i två spår. Både demokratiska innovationer och sen det som du också var inne på, så kring deliberativ demokrati och samtalsdemokrati. Men om vi börjar med demokratiska innovationer, så tycker jag det är intressant att titta tillbaka i tiden till industrialismens framväxt, 1800-talet, där väldigt mycket av det som vi idag tänker om som samhällsinfrastruktur, parker, bibliotek, sjukhus, universitet, var privata initiativ i dess embryo. Och där vi sen över tid såg att vissa av de här institutionerna, de har samhälleliga nyttor. Humlegården är bra att det är en offentlig plats. Den har inte en affärsmodell förknippad med sig direkt som park och som jag som användare har en relation till, utan det är en allmän
nyttighet någonstans. Och på det sättet tänker jag att vi börjar förstå att det digitala naturligtvis också behöver vara platser vi förhåller oss till på motsvarande sätt. Det vill säga att vi idag väljer att ägna merparten av våra samtal, våra diskussioner i de digitala arenorna som är privata. Men där det är rimligt att tänka att det också borde finnas ett utrymme, ett mycket större utrymme för både civilsamhället och det offentliga att ha arenor och strukturer där demokratiska samtal och andra konstruktioner kan äga rum. Lite likt som du också var inne på kring vad man gör i Taiwan, men där det också händer jättespännande saker i Sverige, vilket leder mig in på det andra spåret då, kring deliberativa processer och så. Vi har en NGO i Sverige som heter Digidem Lab som jobbar både i Sverige och internationellt med att utforska tankar kring deliberativa demokratiska processer, medborgardialoger, medborgarbudgetar, både på kommunala och nationella och i europeiska kontexter. Och just innovation i det här området, alltså hur designar vi spelregler och strukturer som gör det möjligt för oss att kunna ha goda demokratiska samtal också digitalt på många olika sätt, där staten inte gör en kopia av YouTube eller Facebook eller vad det kan vara, för det hade antagligen inte landat särskilt fräscht, men däremot upprätta nya typer av innovationer som möjliggör för samhället att utvecklas. Sara, vi ska inte sno YouTube och göra det statligt. Nej. Om du tänker från det perspektivet, vad tänker du kring liksom Googles roll eller ett techföretags roll liksom, i en sån värld? Finns det en roll för Google att spela om vi börjar jobba för offentliga liksom, plattformar för politisk diskussion? Ja, men absolut. Det finns ju ingen ska ha monopol på plattformar eller rum eller platser där man kan föra samtal. Det är ingen som äger det eller har ensamrätt på det. Och där välkomnar vi bara en mångfald av aktörer. Alltså hela Google Sök handlar ju om att tillgängliga världens information och göra den användbar och tillgänglig för alla människor. Och det, vem som producerar den informationen kan ju vara vem som helst. På YouTube vill vi ge människor en röst och visa dem hur världen ser ut. Det är återigen en väldigt stark drivkraft att möjliggöra för enskilda, både som individer men också som organisationer eller myndigheter och regeringar, att nå ut till människor som rör sig på nätet. Och att det finns fler platser och fler möjligheter att göra det, det är ju bara en väldigt positiv utveckling. Men nu frågar jag till alla då, vad är det som säger att det skulle vara så mycket bättre? Varför skulle det vara bättre att göra på det här sättet än att ha det som det är? Och låta det liksom. Jag ska tala egen sak, så skulle jag ju säga naturligtvis att precis som Sara inne på, att vi behöver ha en mångfald av möjligheter. Så går vi ut och tittar på våra fysiska rum, så samsas civilsamhället, det offentliga och det privata. Jag kan gå på Mall of Scandinavia och handla grejer, eller gå på Gröna Lund, eller jag kan gå i en park, eller jag kan möta min ideella förening någonstans. Och det finns en slags gemensam förståelse för det där. Och jag tror att idag i det digitala så behöver vi kanske som både offentliga och civilsamhällaktörer fundera över varför väljer vi i alla lägen att befinna oss i miljöer formade utifrån affärsmodeller som inte kanske tar sin utgångspunkt i demokratin eller i andra värden som kan ha andra syften. Det känns som att du kan ha... Ja, men precis. Man måste komma ihåg att det är från början privata aktörer, eller det är privata aktörer med kommersiella intressen. Och det är inte alls säkert, eller rättare sagt väldigt troligt, att de kommersiella intressena inte gynnar de intressen som demokratin har. Och då kan man mycket väl behöva fundera på andra, till exempel vad det gäller algoritmer, hur man hittar innehåll och så. Vi vet ju att det har varit ett jätteproblem med det. Det beror lite grann på vilken sökhistorik man har, och det har inte varit så att det är det trovärdiga innehållet som prioriteras, även om ni har gjort vissa insatser nu när det gäller covid. Det måste vi vara medvetna om att så är det. Så att vi ska inte vara naiva runt det här. Och man ser tillbaka på till exempel den här idén om public service, som är, och det finns ju jättemycket forskning som visar att public service är helt avgörande för en väl fungerande demokrati. Den idén uppstod ju i England på tidigt 30-tal, just därför att man insåg den här nya tekniken, den kan användas för att förstöra demokratin. För det var det som skedde i Tyskland då. Och då uppstod public service-idén i England, och man byggde upp det här väldigt snabbt, för att använda den som ett sätt för att stärka demokratin istället. Det är det vi behöver göra
nu, där man inte kommer från de här affärsmodellerna, utan man har andra ingångar till hur de här plattformarna ska utformas då. Något motsvarande public service, men digitalt då. Får jag bara ge ett inspel? Just att jag tror lite att det är en förenkling att säga att affärsmodellen står i direkt strid med ett trevligt eller ett bra demokratiskt samtal. För det är ju så att våra användare är ju inte ute efter polariserande innehåll eller falska nyheter eller saker som vilseleder dem, utan tvärtom. De letar ju efter bra information och kanske förnöjsam eller liksom någon som kan roa dem. Och de som bidrar med pengarna in, så att säga, de företagen som annonserar mot din sökning efter Nike-skor eller din sökning efter någonting på YouTube, de vill ju verkligen inte bli förknippade med missinformation eller skadliga saker. Så det finns liksom en absolut ett problem, men det finns också en direkt, det är direkt skadligt för oss att inte också hantera det här på ett väldigt bra och kraftfullt sätt. Ja, det Men jag tänkte säga att fria oberoende medier överhuvudtaget, även hela tidningshusen har ju varit enormt viktiga för Sverige, och de är ju faktiskt privata. Och det pågående ena lagstiftningen nu, DMA-paketet, alltså inom EU, tvingar ju de stora globala jättarna att släppa in andra på lika villkor. Alltså ge ett utrymme. Så att vi kommer att ha den här mingelpartyn med 10 stycken som står och skriker i megafoner istället. Kanske. Ja. Men jag måste få haka på, för det är klart att det inte är så att människor medvetet söker det falska. Det är självklart inte. Konspirationsteoretiker, de vill hitta sanningen. Mm. Men de psykologiska sårbarheter vi har, alla har, de utnyttjas på plattformarna. Mm. Därför att till exempel det här att vi går igång på sensationella och på det som stämmer med det vi redan tror och på det som är känslolärda. De sårbarheterna har vi med oss när vi avser att hitta sanningen och hamna fel. Så att det där är viktigt att vara. Jag tänker att här blir det viktigt att just tänka på liksom det strukturella perspektivet. För varje digital arena bygger på en uppsättning spelregler som finns i den koden och den designen som den platsen har. Hur mitt samtal ser ut på Twitter, det har 280 tecken, skiljer sig markant ifrån hur mitt samtal ser ut på Instagram, där det är bilden som står i centrum. Så design och liksom hur platsen ser ut som vi finns på, den spelar roll. Och där är det självklart någonstans att affärsmodellen bakom respektive plats också dikterar villkoren för hur en plats ser ut och tar sig uttryck. Och jag som användare kan ju ha oerhörda värden av alla de här arenorna, så jag ser inte att det här står emot varandra på något sätt, utan jag kan snarare tycka, liksom, känna att det offentliga har ett stort ansvar att se att ska demokratin leva och finnas över tid, så måste den leva i sin samtid och den måste växa med den innovation och samhällsutveckling som sker. Och det åligger ju våra stater att ta det ansvaret och förstå hur vår samtidsteknik skapar möjligheter och utmaningar. Och nu har vi stirrat oss blinda på utmaningar i så hög utsträckning att vi inte ser hur kan vi använda detta framåt på något bra sätt. Va? För, vi gjorde en undersökning för att det är valår, eftersom det är val i år. Där vi tittade bland annat på svenskars internetvanor är kopplat till valet. Och det är ju, vi kan säga så här, nästan alla använder ju internet för att hitta information för att informera sitt röstande. Jag vill bara fråga dig då, hur jobbar ni inför valet? Ja, men vi jobbar väldigt medvetet för att våra plattformar inte ska missbrukas i samband med valet. Och det är ju den viktigaste uppgiften vi har. Sen utöver det försöker vi tänka kreativt hur man kan dra nytta av och göra mer av digitalisering i Sverige. Men om vi kommer tillbaka till den viktigaste uppgiften, att det inte missbrukas, så är det ju att vi har ett team i Sverige och kopplat upp hela vägen upp globalt som arbetar med de här frågorna dagligdags. Och den viktigaste saken egentligen som behövs är kunskap. Människor behöver kunskaper om hur de här plattformarna som man använder fungerar. Vad är det för regler som gäller? Hur kan jag skydda min information? Hur blir jag bättre på att se till att min information inte kan tillgängliggöras eller tas över av någon annan? Redovisa öppet. Du måste registrera dig för att kunna politiskt annonsera. Vi redovisar vilka som har annonserat, för hur mycket pengar och hur de här annonserna har sett ut i en offentlig databas, just för att det ska bli öppet och transparent kring vilka frågor har vilka aktörer drivit i valrörelsen. Och det är inte heller möjligt att
göra väldigt riktad annonsering, utan du kan annonsera på man och kvinna, bor du i Stockholm eller inte, och någonting mer som jag tappade bort. Men så det är väldigt generella segmenteringar så att säga, så du kan inte hålla på och skicka olika budskap till olika personer. Okay. Och sen på YouTube då pågår hela tiden det här som du lyfter oss, som är jätteviktigt, yttrandefrihet. Och även om YouTube vill vara en röst för mångfald av perspektiv, så vill vi ju inte hjälpa till att sprida det som vi kallar gränsfallsinnehåll. Alltså, svensk lag gäller på YouTube. Våra riktlinjer gäller på YouTube. Och det är så det har varit även innan det sa, och även innan andra lagstiftningar. Och med det sagt inte att de inte behövs. De behövs också. Men det har alltid funnits lag som vi ska följa. Men vi behöver ju inte hjälpa till att sprida folks tvivelaktiga åsikter eller tankar om saker och ting. Och då löser vi det med teknik. Vi tar fram teknik som kan värdera innehåll utefter signaler om trovärdighet och akademisk tyngd eller andra signaler. Och då ser man till att det innehållet inte sprids. I det fall att människor medvetet söker efter en sanning som förintelse, förnekelse till exempel, eller ett annat problematiskt fråga, så ser vi till att lyfta en annan fråga, eller liksom en förintelse överlevas berättelse kopplat till det. Nu är det ett gammalt exempel, för man får inte förneka förintelsen på YouTube längre, men att hela tiden hitta sätt att försöka värna yttrandefriheten och människors möjlighet att göra sin röst hörd, men att också se till att stävja de avarter som både lagstiftning och vi som individer och vi som plattform måste hantera varje dag. Vi har inte hur mycket tid som helst, tyvärr. Jag tänker att jag ska försöka ta några frågor från chatten på YouTube faktiskt. Har ni någonting mer att tillägga nu, eller får jag ta en? Då tar vi en. Det är faktiskt till dig, Åsa. Åsa har skrivit att det funnits en tro att internet skulle släppa kunskapen fri och att sanningen skulle gå att söka fram. Men bristande digital kompetens har blivit ett hinder för detta. Kan du utveckla det? Ja, alltså, bristande digital kompetens. Om man med det menar källkritik, jag vet inte riktigt vad frågan... Men det är klart att, och särskilt i början då, var vi ju väldigt naiva och trodde att googlar man någonting så kommer man hitta sanningen i en fråga. Och vi var inte vana, för vi var ju vana vid det gamla medielandskapet där vi hade... Journalistiken fungerar som en sorts grindvakter. Man publicerar inte vad skit som helst. Och plötsligt gjordes det, och där var vi väldigt otränade. Och jag tror, nu har vi pratat mycket om källkritik och det är bra och vi är mer medvetna om det. Men återigen så tror jag att man kan inte bara lägga fokus på individen. Nej. Det är lite grann som att lägga fokus på individen när det gäller klimatförändringarna. Det kan vi inte heller göra, för det är strukturella frågor som måste hanteras. Just det. För den här frågan tycker jag att vi kanske inte har varit inne på den helt och hållet här, men ansvarsfördelningen. Vi pratade mycket om det under förra är ansvarsfördelningen mellan just individ och stat till exempel. För idag känns det som att vi lägger ändå en hel del ansvar på individer att vara källkritiska och vara duktiga på det här. Ja, det är ju en enkel lösning, särskilt för techbolagen, att lägga, precis som kol- och oljeindustrin pratar mycket om, och nu kan du köpa din egen liksom miljövänliga bil och så. Det är ju praktiskt, men det är fel, just därför att vi som det kritiska tänkandet som vi som individer är kapabla till är så otroligt beroende av vilken information vi får och av den kontext vi befinner oss i. Men det är väl inte oviktigt? Nej, det är inte oviktigt. Vi måste också som individer vara försiktiga, särskilt vad det gäller vad vi delar för någonting. Och vi får inte bete oss på det här sättet som vissa gör genom att hata och hota på nätet. Det där finns ju ett moraliskt ansvar också. Självklart. Men vi ska inte bara fokusera på det så mycket som vi gjorde länge. Jag tycker först nu som den strukturella diskussionen riktigt har tagit fart. Dels på grund av pandemin, tror jag, där man såg hur skadligt det kan vara det här. Och dels på grund av förstås kriget i Ukraina. Men här finns det också en stor utmaning. Och det handlar ju om att det där verkligen är genuint komplexa frågor och en komplex liksom, politisk landskap att förhålla sig i detta. Det här är ju en digitaliseringsfråga. Digitaliseringspolitiken ligger på näringsdepartementet. Demokratipolitiken på kulturdepartementet. Vi har en mängd juridiska frågor som är... Och så vidare och så vidare. Det här är liksom... Det är tvärsnitt av politik vi pratar om. Och dessutom krävs det betydligt mycket mer, tror jag, teknisk kompetens generellt sett för att kunna navigera i att förstå de strukturella betingelserna som finns. Så,
Jag kan uppleva att det lämnar övrigt att önska liksom, det statsvetenskapliga lägret kontra det tekniska lägret. Vi har en liten otjänst när vi har en teknikhögskola och en samhällsvetenskaplig institution. Ja. Att vi behöver mycket mera möten i detta för att möjliggöra demokratisk innovation i en digital tid. Där de här arenorna uppstår och möjliggörs för att få till den kunskapen som krävs för att kunna jobba, inte på individnivå då, utan på strukturnivå. Just det. Men för nu står ni ju här allihopa. Mm. Men Charlotte, visst är det så att ni jobbar en del med det här med ändå liksom kunskap hos individer? Vi jobbar med medie- och informationskunskapsfrågor, absolut. Ja. Och jag håller med Åsa att det är en del, det är en bricka i spelet. Men staten har ett väldigt mycket större ansvar att ta. Och då talar jag om riksdag och regering och se till att vi myndigheter har de verktygen vi behöver. Jag pratade tidigare om den här demokratibestämmelsen. Vi har en i radio- och tv-lagen och det är ju fantastiskt. Alla som sänder tv eller radio ska följa den. I vissa fall kan vi göra någonting, men för alla som sänder i kabel eller satellit så kan vi inte göra någonting. De är bara skyldiga att följa det. Och jag har fått ett antal anmälningar från de baltiska staterna över att ryska sändningar, som vi i Sverige har jurisdiktion över, går ut över deras länder och innehåller hat och hot och säkerhetsfrågor. Vi har inte kunnat göra någonting. Nej. Det finns möjlighet för JK numera sedan ett par år tillbaka att vitesförelägga. Men hur verkningsfullt blir det? Vi måste ju ha verktyg för att kunna agera helt enkelt. Men vi ska ta en fråga till alldeles strax, men då närmar vi väl oss också det här området där staten ska välja vad som ska tas bort och inte. Eller? Är inte det också en riskabel väg? Det är inte staten som... Staten reglerar allmänt runt det. Sen har du ju forskare och journalister som tar reda på vad som är sant. Det är inte staten som ska ta reda på det. Det är inte ett sanningsministerium. Nej. Och det är viktigt att komma ihåg. Just det. Man ska ge utrymme för kunskapen att komma in. Ge den en möjlighet. Det är strukturellt och det kan staten göra. Men de som tar fram kunskapen är ju forskare och journalister. Och som jag sa tidigare, vi ska inte bara ge medier stöd, till exempel om de propagerar för att vi ska åka och kriga i Syrien till exempel. Ska våra skattemedel gå till det? Nej, men det ska finnas en bortre gräns. Sen har ju staten har ju också sett att just frågor om desinformation, alltså när det gäller otillbörlig informationspåverkan från yttre makt, att den spelar en väldigt stor roll i modern som en modern del, eller en hotbild för ett land. Och där har vi Myndigheten för psykologiskt försvar som upprättades i januari som svarar för den typen av frågor. Så staten gör ju saker och ting naturligtvis, men det är precis så att man måste skilja på vad som är den strukturella nivån och vad som är på individnivå. Men man måste kunna liksom se båda perspektiven. Just det. Återigen, yttrandefrihetsgrundlagen och tryckfrihetsförordningen skyddar enskilda. Den skyddar inte främmande staters propaganda i Sverige. Nej. Det kanske är rimligt, låter det som. Jag tar en fråga till här. En fråga om det som kallas, jag läser nu innantill för att inte säga fel, så att ni vet. En fråga om det som kallas freedom of speech och freedom of reach. Fokuserar diskussionen för mycket på utmaningarna som följer med algoritmisk förstärkning av sändaren? Kommer man hitta andra lösningar om man istället diskuterar teknikutvecklingen och demokratin ur ett mottagarperspektiv? Du nickar. Ja, absolut. Ja, men det var lite det jag var inne på med mitt megafonexempel. Att för yttrandefriheten ska kunna fungera så behöver vi också kunna höra och förstå andra personers åsikter, tankar och idéer. Och tekniken som medierar ett samtal, beroende på hur den tekniken är utformad, så förändras ju betingelserna både för sändaren och för mottagaren i att kunna finnas i ett landskap. Så svaret på den frågan skulle jag säga ja. Vi behöver förstå liksom hela sammanhanget kring vilket ett samtal äger rum. Och då är det både liksom tekniken, hur upplevelsedesignen är för den som befinner sig som mottagare och hur det är att ge uttryck för sin röst i de här miljöerna. Men och det mottagarperspektivet, är inte det ganska representerat då i det här med informationskunnighetstänket? Eller missuppfattar jag någonting? Nej, men det är en del av mottagarperspektivet. En annan del är ju den här strukturella nivån. Vad ska jag inte behöva tänka på? Om vi gör en helt annan metafor med till exempel livsmedelslagstiftning. Jag går inte varje dag och går och tänker på livsmedelslagstiftningen. Den bara är där, va? Men den möjliggör för mig att kunna gå på ICA eller Coop och handla ett äpple, äta det och ha en väldigt liten sannolikhet att bli förgiftad.
Och det är ju jätteskönt för mig. Det gör att jag får lättare tillgång till mat. Och på motsvarande sätt kan man tänka sig att det behöver finnas en strukturell nivå som gör att jag inte behöver i alla lägen gå och tänka själv som individ, utan att jag kan ha mina friheter och rättigheter tillgodosedda för att strukturerna möjliggör för mig att kunna både höra och prata. Just det. Och vad... Bara för att liksom fylla på den, för jag tycker själv att det är väldigt intressant. För det, jag upplever att vår grundlag är väl utformad egentligen för att göra just den saken. Och ge oss ett handlingsutrymme i väldigt många avseenden. Vi pratar alltså inte om det här idag. Det är mottagarperspektivet. Håller ni med om det? Nej, men jag tror liksom att om man använder Google Sök så fokuserar vi väldigt mycket på mottagaren och analyserar väldigt noggrant resultatet av de sökresultat som människor presenteras för. Alltså, fick du svar på den fråga du sökte och var, liksom, hur bedömdes trovärdigheten i det här sammanhanget? Så det görs ju väldigt mycket kvalitativa undersökningar kopplat till användaren. Och jag skulle säga samma sak på YouTube, att där tittar man ju också på, men är jag nöjd när jag har spenderat den här tiden på YouTube? Hur har jag upplevt att jag återigen där har hittat det jag sökte efter, och vad kan jag göra liksom? Vad kan bli bättre i det vi erbjuder användarna? Så jag tänker att vi har ju faktiskt väldigt ofta ett användarperspektiv. Mm. Men det finns ju användare av olika slag. Så de här enskilda användarna är ju en typ av användare. Sen finns det ju andra användare som också ska få... Just det. Men jag måste säga, jag tror att många av de kommersiella tjänsterna är oerhört mycket skickligare på det här. Mm. I många avseenden än vad kanske det offentliga i många lägen är. Där just liksom personcentrerad design och den typen av dimensioner som möjliggör för en att ta del av tillgänglighetslagstiftning och så vidare ibland kan vara ganska så knölig och utmanande. Så det finns ju mycket att göra, absolut. Men om man får det man vill ha, det är inte alltid en bra idé. Alltså, det är väl det som är poängen med strukturerna just. Va? Man vill hitta någon konspirationsteori som säger att svenska regeringen håller på att förstöra Sverige och sådär. Så hittar man det, för man har varit inne och sökt mycket. Så att det där är väl komplicerat. Det är komplext. Ja. Men för jag tänker mig att den här frågan, eller som jag tolkar den, som jag läser den i alla fall, så handlar det också om ur lagstiftningsperspektivet just. Att det kanske är där vi har tappat mottagarperspektivet. Då låter det ju som att någonting att lära oss. Så kan det nog vara, att det är det som man är ute. Och har du någon tanke kring det? Eller? Nej, jag tänker mottagarperspektivet. Jag tänker på, vi jobbar ju mycket med mottagarna, de som anmäler programmen till granskningsnämnden som granskar dem. Ja, det är väl sant. Ja. Men jag tror liksom att just det här viktiga, du vinner på det här, att just att vi är många som har ett ansvar, vi är många som kan påverka det här, både enskilt och som företag eller myndigheter, och att vi... Det här är ett samtal som är jätteviktigt också i den kontexten, att fortsätta de här dialogerna och se till att vi alla kan göra det vi kan för att få det samtal och den demokratiska utveckling vi vill ha. För där är det ju tack och lov ingen oenighet. Nej. Vi vill ju alla nå dit, att vi ska fortsätta ha en livskraftig demokrati i Sverige. Absolut. Absolut. Vi börjar liksom... Det finns ju viss oenighet också då. Inte bland oss då, va? Men det är ju ett problem att det finns många människor som inte vill ha en demokrati. Hur tänker du då? Eller hur tar det är stora grupper människor som har lågt förtroende för demokrati och som inte tycker demokrati är viktigt och så. Så det är också ett problem. Ja, det håller jag med om. Det gör jag. Vi börjar liksom närma oss slutet av det här samtalet, inte något annat. Vi har liksom en fråga till som är framförallt ställd till dig. Jag undrar om du får den här nu som avslutande ord från din del, eller för din del. Hur skapar vi livslångt lärande och träning för att vi medborgare ska bli bättre demokratiska agenter? Det räcker ju inte med lite grundskola, eller? Jag tror att det här är det vi har pratat om, men vad tycker du? Men där håller jag med helt och hållet. Alltså, det är också så att vi måste leva demokratin hela våra liv. Och teknikutveckling och samhällsförändring, det gör att vi måste lära oss nya saker hela tiden. Medie- och informationskunnighet, vad vi lägger in i det begreppet, det kommer se olika ut för varje år som går när nya digitala tjänster uppstår. Och helt plötsligt står vi i våra VR-glasögon och vet vad det ser ut eller in om vi inte har lärt oss liksom någonting. Va? Och det här är någonting som både naturligtvis ligger på individen, men inte minst på offentliga och civilsamhället. Att fundera över hur gör vi för att stärka förutsättningarna för medie- och informationskunnighet under hela livet, men också då återigen tillbaka till det strukturella perspektivet. Hur ser man till att människor kan ta del av och vara och leva i demokratin under goda omständigheter hela livet? Charlotte, några avslutande ord, några tankar?
Nej, men jag tycker, vi pratade om ansvaret, jag tycker det är verkligen ett delat ansvar. Där du som enskild individ har ett ansvar att se till att inte sprida hot och hat eller tänka ett tag innan du skickar vidare information. Staten har ett väldigt stort ansvar och vi myndigheter har ett ansvar att följa upp. Tidningarna har ju, medierna har ju ett ansvar att se till att, ja, vi har ett ansvar att inte falla till föga för det hot och hat vi möter. Och naturligtvis så ska det beivras. Där har ju också myndigheterna ett ansvar. Aktörerna har ett jätteansvar. Ja, Sara, vad tänker du som avslutande ord? Nej, jag tycker att frågorna är fortsatt jätteintressanta och jag ser fram emot att kanske fördjupa dem, att se just hur kan man innovera tillsammans till exempel. Inte för att det behövs fler... eller så här, vad kan vi bidra med för att uppnå den här deliberativa demokratiska diskussionen? Eller vad kan vi ha för erfarenhet som kan vara till nytta i det som kan utnyttjas även utanför vår egen verksamhet? Tack, och Åsa. Ja, sista ord. Nej, men låt mig bara ta fasta på det här med det gemensamma ansvaret då. Jag tror det. Inte bara hålla på och lägga ansvaret på individer, utan lyfta blicken, titta på vad staten kan göra och absolut vad plattformarna kan göra. Och det kommer de att bli tvungna att göra ganska mycket nu med den nya lagstiftningen som kommer i Europa och i Sverige. Och det är bra. Och nu, vi hinner liksom inte fortsätta, även om jag vill det. Men stort tack allihopa. Och också ett enormt stort tack till alla som har tittat, både den här gången och de föregående två gångerna. Det ska finnas en länk i chatten nu för att titta på det som har varit innan, och det här går också att titta på i efterhand. Vi kommer säkert fortsätta prata om det här i framtiden, så in och skriv upp er på våra nyhetsbrev så får ni mer information. Och med det så säger vi tack